Varmt välkomna allesammans. Vi ska prata om smartare skolor. En skola står ju i många, många år och den påverkar tusentals elever och väldigt många lärare. Och när vi nu står inför utmaningen och stora behovet att bygga många skolor så är det ju läge att titta på strategierna för hur vi bygger dem som allra smartast, eller hur? Jag som ska leda det här seminariet heter Katarina Rolfsdotter Jansson. Jag jobbar som moderator och föreläsare speciellt inom området hållbar utveckling. Idag ska vi få lyssna på en alldeles färsk undersökning om utnyttjandet, lokalutnyttjandet i skolorna. Vi har bjudit hit spännande gäster som brinner för det här med skolutveckling. Så vi ska ha ett panelsamtal. Jag vet att många av er som sitter här är också väldigt engagerade i frågan. Så jag kommer bolla ut en liten bikubefråga. Jag kommer vilja ha er input på det vi pratar om här på scen. Låter det bra? Härligt. Då ska jag börja med att bjuda fram Skanskas marknadschef Henrik Davidsson. Varsågod, komma fram. Och du kan få ställa dig var du vill. Där du känner dig bekväm. Välkommen. Du ska presentera Paulus Åbergs undersökning om utnyttjandet av lokaler. Men först så tänker jag så här. Skanska kallar ju sig för samhällsbyggare, eller hur? Det är liksom er mantra. Kan du ge oss lite kortare presentation hur Skanska ser på sin roll som samhällsbyggare just när det gäller skolutvecklingen? Mm. Så kan du ta det först och sen får du presentera undersökningen. Låter det bra? Jajamän, jajamän. Trevligt att så många har kommit hit. Denna intressanta, viktiga fråga i samhället. Innan jag hoppar in i rapporten så tänkte jag visa en liten bild. Och just som samhällsutvecklare, Skanska, vi har ett löfte som vi har sagt till marknaden att vi bygger ett bättre samhälle. Och vad betyder det då att vi bygger ett bättre samhälle? Jo, det är ju att vi förstår hela biten. Vi förstår produktion såklart, men vi förstår också drift och underhåll. Vi förstår verksamheten och vi förstår samhället. Och när vi får ihop den här bilden så bygger vi ett bättre samhälle. Och siffrorna här är ju att det är investeringen, initiala investeringen i en skola exempelvis. Under livscykeln sen så kommer den kosta 10-20 gånger investeringen. Verksamheten kommer kosta 100 gånger investeringen. Och samhällsnyttan är i kubik. Och där är ju lite varför det är så otroligt viktigt att titta på vad tusan gör vi när vi planerar och bygger en skola. För det ger sånt genomslag genom hela livscykeln. Så när vi fattar den här så bygger vi ett bättre samhälle. Och här kan det vara lite exempel, drift och underhåll, det kan vara städbarhet, det kan vara energieffektivisering och så vidare. Verksamheten, det kan ju vara logistiken i skolan eller i den andra byggnaden man använder. Det kan ju vara samutnyttjande, det kan vara flexibilitet, alltså hur ökar vi intäkter eller minskar kostnader. Om vi planerar det i tidigt skede så kommer vi bygga en bättre skola, en smart skola. Och som samhällsutvecklare i det här, vi kan ju hjälpa till med att facilitera en process. Vi kan utveckla skolor, vi kan bygga skolor. Men också en viktig fråga som har kommit lite i skymundan är forskning och utveckling. Som det inte har hänt så mycket på de senaste 15 åren. Vad gäller skolmiljöerna, hur det påverkar. Så där vill vi också komma in som en samhällsaktör. Över till rapporten då, Smartare skolor. Och där har vi ju snackat med kommuner under en lång tid och deras utmaningar. Och det de lyfter fram är flexibilitet, samutnyttjande, skolresultat, kostnad per elev. Det är de fyra grejerna de vill att vi ska lösa med de kommunerna som vi har pratat med. Och utifrån det här som du sa också så är det lokalen nu. Det är klart att eleven, det är ju framförallt att eleven ska nå sin fulla potential. Det är ju över fokuset, men just lokalen har ju en stor påverkan också så att säga på intäkter och kostnader. Så i den här rapporten så lyfter vi fram lite exempel och hur man kan tänka och se på samutnyttjande och flexibilitet. Vi har ju en stor utmaning, det vet alla om. 1000 skolor på 10 år är vår prognos. Kräver ju extremt mycket av samhället.
Så är det. 1000 skolor på 10 år. Och där kan man också se på det bubbelbilden. Om vi ska bygga de här 1000 skolorna så kan vi ju tusan med göra dem bra från början. För vi kommer att använda de här i 50 år framöver. Så här gäller det att vässa pennan. Men vi har ju också lite möjligheter. Vi har 50% här står för nyttjandegrad. Vissa lokaler utnyttjas så lite som 50%. Eller så mycket ska jag säga. Det är en av de bättre siffrorna vi har. Det finns grupprum och vissa lokaler i skolan som nyttjas ner till 17%. Så här finns det en otrolig potential. 66 miljoner, det är vad det i genomsnitt kostar varje kommun i Sverige för lokalerna, skollokalerna i grundskolan. Så här kan det finnas en möjlighet om vi kan effektivisera det här, säg 10%, och utnyttja dem på ett annat sätt. Ja, det är 6,6 miljoner för varje kommun, 293 stycken tror jag det är. Så det är ju jättemycket pengar. De kan användas till andra saker. Vi har jättemycket utmaningar med andra verksamheter i kommunen. Och då kan vi använda de här pengarna på ett bättre sätt. För att lösa den här utmaningen och nå framtidens smarta skolor så har vi lyft fram 3 stycken områden. Nummer 1. Bjud in branschen tidigt, rätt kompetens. De som har någonting att tillföra i den här processen ska ju bjudas in, tycker vi. Och då titta på, ja, det ska produceras, verksamheten ska in såklart, drift, underhåll, samhället. Alla ska ju på något sätt vara med där och på något sätt påverka besluten, sätta kraven, sätta målen för att nå det här då. Nummer 2, så för att komma in i det här och klara det så måste vi ha en rätt upphandlingsform. Att vi, alltså, så ni frågar får ni svar. Frågar man efter lägsta pris så får ni lägsta pris. Så är det. Frågan är efter energi eller social hållbarhet så får ni det. Det som jag ser och vi ser är ju att det skulle vara otroligt roligt om det kom frågor kring samutnyttjande, flexibilitet, kostnad per elev och skolresultat. För det var ju det som var det viktigaste för kommunerna. Priset är ju såklart viktigt och det blir ju kostnad per elev. Det kommer ju in där. Det är självklart att det är viktigt. Men det finns ju parametrar som är viktigare. Och sen just då som undersökningen innehåller lite tips och tricks. 3 exempel på skolor som vi har byggt. Flexibla skolor. Samutnyttjande. Vi har ju under skoltiden. Vad gör man där? Vad kan man göra? Man kan använda samma sal för olika ämnen. Man kan dela på grupprum. Man kan dela på bibliotek. Det finns jättemycket som man kan göra inom skolan under skoltid. Efter skoltid, ja, det är föreningar, det är privata aktörer. Det är fler som kan nyttja de här fina lokalerna som vi bygger. Och där finns ju såklart grejer man måste tänka på i början. Ja, hur är det med lås och larm? Hur är det med entréer? Kan vi sektionera av det? Hur funkar det här efter skoltid? Hur ser organisationerna ut i kommunerna? Kan man ta hand om det? Vem är det som är ansvarig? Vem är brandskyddsansvarig? Hur löser vi momsfrågan? Som jag förstår är en stor fråga. Det är ingenting som står i den här rapporten. Jag kommer inte gå in på det för det är visst en väldigt komplicerad fråga. Men det är en fråga som måste komma upp och diskuteras så att kommunen har möjlighet att lösa samutnyttjande och den här flexibla lösningen. Under livscykeln såklart också. Hur ser det ut 20 år framöver, 30 år framöver, 10 år framöver? Jättesvårt att se. Många säger men det är omöjligt. Nej, men vadå? Vi kan ändå se lite. Vad finns det för fakta vi kan kolla på för att på något sätt sia om framtiden? Finns det något enkelt sätt vi kan bygga en skola nu så att det är lättare att bygga om den om 10 år? Ändra det från förskola till skola eller skola till förskola eller någon annan verksamhet. Göra den större, göra den mindre. Jag lovar, det finns 1000 olika möjligheter för att göra det. Men då måste man tänka på det från start. Så bjud in rätt kompetens från start. Rätt upphandlingsformer. Och planera för det här flexibla skolorna, samutnyttjande. Så får man de här smarta skolorna som vi vill ha.
Och med det så har vi en liten snabb dragning om rapporten. Rapporten finns i några ex här. Det är ju såklart lite fylligare än det jag sa. Intressant läsning, tycker ju såklart jag. Jag hoppas ni tycker det också. Den finns även på skanska.se att ladda ner. Alldeles gratis. Och ett litet tips också, som jag flexibla skollokaler. SKL har tagit fram den. Bra läsning för att fördjupa er ytterligare. Så tack. Tack så mycket, Henrik. Du får gärna möblera tillbaks så ska vi bjuda upp lite gäster här. Vi börjar med Anders Malmqvist. Välkommen upp, Anders. Du är grundskoledirektör i Malmö stad. Paul Svensson från Lunds kommun, servicedirektör, har vi här. Välkommen upp, Paul. Och Elin Gustafsson, skolkommunalråd i Lunds kommun. Vi kan fördela här vid borden så ska vi prata lite grann. Och ni ska alldeles strax få bli involverade i publiken också. Först vill jag gärna be er reflektera. Jag börjar med dig, Anders, lite grann kring det du hörde kring undersökningen. Spontana tankar. Alltså jag tror det är jättebra att aktörerna börjar fundera kring vad är det vi bygger och vad bygger vi för och hur kan vi göra våra byggnader ännu mer effektiva än vad de är idag. Därför vi har varit inne i en väldigt kraftfull och är inne i en väldigt kraftfull utbyggnadsperiod som initialt i varje fall i Malmö mer handlade om att klara utbyggnaden, kanske välja de allra bästa lösningarna alltid. Nu är vi i kapp, så nu kan vi börja välja hur bygger vi och vad tänker vi oss vi ska använda de här lokalerna till långsiktigt. Så att nu är det verkligen dags att titta på kvalitet, tycker jag, när det gäller utbyggnad. För det är så enormt stora summor pengar vi lägger ner i. Bara för Malmös del så handlar det om mångmiljardbelopp vi lägger i nya skolor och förskolor. Tack så mycket, Anders. Vi återkommer till lite mer detaljfrågor såklart. Paul, din spontana reflektion på undersökningen? Jag tänker så här att det är intressant att just samhällsfastigheter börjar bli väldigt intressant för marknaden att ta till sig i olika sammanhang. Det finns ett stort intresse av att skapa investeringar även i den offentliga sektorn, vilket jag välkomnar. Och det innebär också vi som är stora aktörer inom framförallt skolfastigheter att både bygga och förvalta. I det sammanhanget kan också då se till att få in nya lösningar så vi kan bredda den här kunskapsbasen. Och det tycker jag välkomnar, att marknaden har ett stort intresse för samhällsfastigheter. Det är viktigt. Tack. Elin? Ja, även jag tycker såklart det är oerhört positivt att Skanska väljer att lyfta fram den här väldigt viktiga frågan. Och från Lunds kommuns sida så ser vi att vi liksom många andra kommuner växer så det knakar. Och vi står inför väldigt stora utmaningar när det gäller att klara detta. Så jag tycker ju spontant så lyfts ju fram många viktiga aspekter som vi möter i vår vardag och som vi måste jobba vidare med. Så att väldigt relevanta perspektiv som lyfts bland annat när det gäller, eller främst tänker jag, just fokuset på flexibiliteten, fokus på verksamheten och så. Rubriken för det här seminariet är ju smartare skola. Och Anders, enligt dig, vad är en smartare skola? När jag tänker smart skola så tänker jag kanske inte på det fysiska. Du tänker på innehållet på eleverna? Jag tänker mer på innehållet, att barnen ska vara smarta och lärarna ska vara smarta. Men jag förstår vad ni menar med smarta skolor såklart, va? Ur Skanskas perspektiv. Och det ligger väldigt mycket i det, för att skolan idag är ju mycket konstruerad utifrån en lång tradition. Det var någon som sa när man grävde ut, jag tror det var Jeriko, man grävde ut i Israel för några tiotal år sedan. Och det är 3000 år gammal stad och man visste inte riktigt vad alla byggnader var till. Men en byggnad man grävde ut kunde man direkt identifiera som en skola. Så att det finns en lång tradition om hur skolor ska se ut. Jag tror det är dags att fundera på, finns det andra sätt att utforma skolor på? Och framförallt, hur kan vi använda skolorna mycket mer effektivt än vad vi gör idag? Det första vi gjorde som ny skolorganisation i Malmö, det var att ta fram ett lokalt program. Och där reducerade vi ytkraven med 30% i förhållande till de produktioner vi haft innan. Genom att tänka annorlunda kring hur vi utnyttjar skolor. Och då pratade du yta inomhus, inte utomhus? Kvadratmeter inomhus. Men även utytan har... Där är vi väldigt mycket styrda idag av ambitioner som finns både från Boverk men också från de som har ansvar för den tekniska sidan. Hur många kvadratmeter ska man ha per barn? Men det har dragit ner i vissa sammanhang. Ja, det finns en möjlighet att i den täta stadsbebyggelsen så kanske man inte kan ha samma stora ambitionsnivå som man har i de mer perifera skolutbyggnaderna. Så att det varierar lite grann beroende på det. Och då får man kompensera med andra kvalitativa investeringar i utemiljön när det finns färre kvadratmeter. Såklart. Paul, smartare skola, vad tänker du då? Jag tänker först och främst på att det ska vara en lärmiljö som är så pass kreativ så att det gynnar ett
ett hållbart och pedagogiskt sätt att jobba i skolan. Vi hade ett seminarium tidigare här som jag lyssnade på med stort intresse när det gäller hur vi ska liksom se över kompetensförsörjningen till kommande generationer framöver med både lärare och pedagoger. Och jag tror att är det en arbetsplats som är stimulerande utifrån båda, att den är bejakande utifrån en lärmiljö som faktiskt ger möjligheterna att fullfölja läroplanen, då har vi ytterligare ett steg att lättare att kunna faktiskt få fler lärarpedagoger till skolan som idag har en stor utmaning. Så att lärmiljön och verksamheten är det viktiga. Sen hur vi programmerar själva byggnaden, det är sekundärt. Det ska stödja verksamheten, det är viktigaste. Mm. Tack. Ni arbetar ju tillsammans och såklart politiker och tjänsteman. Men ändå, Elin? Ja, nej, men jag kan ju också bara understryka det. Att det är otroligt viktigt att vi utgår från vad är de egentliga behoven. Och där tror jag att vi har varit väldigt dåliga på det historiskt sett, eller vi har en läxa att göra där när det handlar om att fokusera på vad behöver vi faktiskt för att eleverna ska nå målen och för att eleverna ska kunna uppnå de resultaten och utvecklas så mycket som möjligt. Och då handlar det om att se det från verksamhetens perspektiv och börja i den änden så att säga. Så det tycker jag är otroligt viktigt att utgå från det. Sen tänker jag också utifrån att smartare skolor också måste ta avstamp i hållbarhetsaspekterna som du nämnde inledningsvis också, att vi måste bygga hållbara skolor. De ska stå under väldigt lång tid som ni nämnde tidigare. Så vi måste ju både tänka rent ekologiskt hållbart och socialt hållbart. Så att det är många perspektiv som är viktiga när det gäller att just få till de här smarta lösningarna som passar både nu och långt in i framtiden. Och hållbarheten kan också inkludera elevernas fysiska hälsa. Precis, absolut. Vi ska ha ett seminarium på fredag som handlar just om att ungdomar mår ju allt sämre, även i skolmiljön. Henrik? Nej, och det hade vi har ett exempel i en skola i Svedala just med det här med elever som trivs och känner sig trygga. Så hade de en gammal skola som skulle rivas. Det var en gammal skola med toaletter var det här i fallet. Elever ville inte gå på toaletter för det skedde så mycket mobbing just kring den här enheten. Och det var som traditionellt, man går in genom en dörr, det är en korridor och sen är det höger vänster är det bås för toaletter. Och där skedde det mycket mobbing. Och sen byggde vi en ny skola och där planerade vi fram just att vi tog bort den här korridoren. Vi lyfte ut den här paketet med toaletter så det vette ut mot en större, bredare korridor. På andra sidan korridoren, där var lite grupprum och uppehållsrum. Och sen så glasade vi upp lärarrum så att lärarna kunde se ut i grupprummet och hade lite översikt över just den här toalettenheten. Och två år efter när vi var där och pratade med rektorn så sa han att all mobbing kring de här toalettenheterna just har försvunnit. Och det kan man ju säga att ja, om jag inte kan gå på toaletten, vågar gå på toaletten, vad är sannolikheten att jag trivs eller kommer till skolan överhuvudtaget? Så den fysiska miljön spelar ju väldigt stor roll i det. Vi måste ju i alla fall ha barnen där, annars är det ju jättesvårt för lärarna att lära ut något. Det hänger såklart ihop. Paul, jag tänkte fråga dig om ett speciella program för skolutveckling. Du kanske ville lägga till någonting här innan dess. Det var lite kort när det gäller... Vi har ju också ett ansvar att nyttja våra skattemedel på bästa och optimala sätt. Och tittar vi framför oss på en utmaning vi har både med all nyproduktion inom våra skolfastigheter men också det bestående vi har att ta hand om, så står vi inför ett oerhört tuffa beslut framöver att faktiskt nyttja varenda skattemedel på rätt sätt. Och då måste de vara rätt programmerade från början och vara smarta och hållbara och inte bygga mer än vad vi behöver. Det är en jätteviktig del för att få pengarna till verksamheten som ska finnas och jobba naturligtvis in i skolorna. Och ni har tagit fram i Lunds kommun ett skolutvecklingsprogram. Mm. Vill du berätta? Ja, tack. Vi har jobbat väldigt systematiskt med ett lokalprogram framförallt inom grundskolan som vi nu har ute på remiss till våra nämnder och förvaltningar ute i kommunen. Och bakgrunden är följande att precis som behoven är enorma i Malmö på skolfastigheter så likadant i Lund. Vi växer så det knakar. Jättespännande, men en utmaning. Och vi vill göra kloka och genomtänkta investeringar. Och då har vi tillsatt nu en grupp som jobbar övergripande med olika förvaltningar, skolförvaltningarna, för att hitta ett sätt att hur ska vi jobba med ett lokalprogram som är yteffektivt. Det ska vara en bra lärmiljö, hållbart byggande och inte minst i ett stadsbyggnadsperspektiv. Så att det programmet har vi jobbat med under cirka ett och ett halvt års tid och nu är det på remiss och det lägger liksom en standard. Många kan tycka att ordet standard är fult, men för mig så klingar det liksom härligt, för en standard kan också vara att man bygger olika... Du står och skrattar här, det är härligt. Ja. Bygger ni mycket standard?
Hög standard. Standard, hög standard. En annan, standard är också viktigt, att där kan man också moderera på olika sätt och skapa olika sätt att skapa en skola som på just den platsen faktiskt är rätt i det sammanhanget. Och undvika att vi ska uppfinna ljudet på nytt och nya kostnader. Så att lokalprogram för grundskolan är på gång ut nu, och sen går vi vidare med förskola och idrottshall och även tillagningskök. Så vi får ett standardiserat lokalprogram. Ytor, kvadratmeter, kostnader och hur ska vi bygga detta? Och framförallt fullfölja läroplanens mål. Det är det viktigaste. Så här pedagoger och skolor har varit inblandade i det här programmet. Och det finns ute nu på remiss som sagt. Så det ska vi nyttja i alla våra sammanhang framöver. Tack. Någonting du vill lägga till, Elin? Ja, men för att ta vid där Paul slutade, så hela tanken med detta. Vi har ju jobbat såklart med lokalprogram även tidigare. Så att det som är det nya i det här, det är att vi försöker att ta ett nytt grepp just utifrån verksamhetens behov. Och det är ju precis det som Paul säger här som är det viktiga i det. Att se, men vad behöver vi? Vilka typ av förutsättningar behöver vi i våra fysiska lokaler för att säkerställa dels den goda arbetsmiljön för våra pedagoger och personal i skolan, för att de ska kunna göra det bästa jobbet för våra elever, för att de sen ska kunna uppnå kunna utveckla så mycket som möjligt. Så att det handlar ju om att tänka utifrån verksamheten. Och jag tänker ett tydligt exempel. Vi har några pedagoger som, det handlar ju om idrottshallarna framförallt, som sa till mig när jag var ute på studiebesök en dag att ja, men de där alla träribbstolarna som hänger runt om idrottshallarna, de har vi väl inte använt på en 30 år eller sådär. Varför har vi det egentligen? Det använder vi inte i undervisningen. Alltså bara så enkelt att vända perspektiven, tänka vad behöver vi för verksamhetens behov. Och en annan stor grej som vi har då på förslag i det här programmet, det är ju att vi till exempel tänker mer kring de kreativa ytorna. Hur kan de användas mer flexibelt? Ett bra exempel på hur vi kan få ihop alla de olika kreativa ämnena i skolan och mötas, och de också sen kan användas för fritidsverksamheten efter skoltid. Ett typiskt bra exempel både för verksamhetens behov men också ett lokalutnyttjande, så att vi kan bjuda in andra aktörer och kunna kanske vara där efter skoltid. Så det är mycket, mycket, mycket intressant i det här förslaget som hoppas att vi snart kan ro i hamn. Men det viktigaste just är fokus på verksamheten, fokus på elevernas måluppfyllelse. Anders, om man refererade Lunds projekt här med hur ni arbetar i Malmö, vad säger du då? Ja, vi har ju, som jag sa tidigare, också ett lokalprogram. Men vi ser det som ett levande dokument. Därför vi har ju upptäckt, vi tog fram det lite akut nästan när vi startade upp den nya skolorganisationen 4 år sedan, för att vi skulle bli en starkare beställare av skollokaler. För att den gamla stadsdelsorganisationen i Malmö som ansvarade för skolor och förskolor var inte speciellt duktiga på att beställa. Utan man var väldigt mycket hänvisade till egentligen hyresvärden som är stadsfastigheter. Så att vi tog tag i detta, tog fram ett lokalprogram där vi reducerade kraven på ytor, men också att vi blev väldigt mycket tydligare vad som skulle finnas i skolorna. Sen har vi sett att efterhand vi nu får erfarenheter av en snabb skolutbyggnad, så kan vi arbeta in dem i det här lokalprogrammet. Men det vi gör här nu i höst, som vi inte har riktigt hunnit med innan, det är att vi gör en fördjupad utvärdering av de utbyggnadsprojekt vi har haft under de här senaste 4 åren. Och så vi ska dra lärdomar av detta. Och vi kommer nog fortsätta se på lokalprogrammet som ett levande dokument. Det tycker jag låter klokt att det lever, Paul. Jag tänker på det. Det kan finnas en farhåga att när vi pratar om våra lokalprogram, att de är liksom statiska och så lämnar man den till de som då får uppdraget att hantera detta. Men man ska inte se det så, utan det är ju ett utgångsdokument där vi från, i det här fallet, Lunds kommuns sida och säkerligen också från Malmö sida, ett dokument där man börjar att samarbeta omkring, kan man säga. Så här tänker vi, hur tänker ni? För att det är den gemensamma kunskapsbanken här som är viktig. Så man ska inte se det så bara för att tydliga att någon, så nu ska jag göra extra här. Nej, här är ett utrymme att faktiskt ha en diskussion och en samverkan utifrån det här dokumentet. Det är viktigt att skicka den signalen, tycker jag, till marknaden också från vår sida. Jag ska bara sticka mellan Elin med en fråga till Henrik. Hur låter det här i från Skanskas perspektiv? Ja, alltså det är ju jättekomplicerat att ju som jag sa, bjuda in alla i starten. Ja, men det låter ju väldigt bra så att säga, men det är ju väldigt komplicerat om alla ska tycka, och det är det som är också utmaningen i det, att det behövs någon som är beställare, som på något sätt vet vad de vill, vad de har för krav och mål med sin verksamhet. För att om alla ska ha sin önskelista uppfylld, ja, då vet vi att det kommer bli för dyrt. Så att det gäller att på något sätt, ja. Så jag tycker det är jättebra att en bra beställare är en beställare som vet vad de vill.
Elin och sen Anders. Ja, men det handlar ju precis om det. Skapa de bästa förutsättningarna att kunna jobba, alltså jobba utifrån. Att ha ett planeringsunderlag. Att sätta sig ner och diskutera kring ja, men vad, hur vill vi göra precis här. Och vi behöver inte uppfinna hjulet på nytt. På varenda skola, varenda förskola vi ska bygga. Utan vi kan ha en bra grundplanering att utgå från. För att kunna ha de här diskussionerna. För självklart är det en lång process. Och en väldigt... ibland utmanande process att ta sig igenom. Vi ska bygga nya skolor, såklart. Det är många moment som ska tas igenom. Men här kan ju vi från kommunernas sida, eller vi måste ha ett bra underlag att kunna utgå från, så vi inte behöver uppfinna hjulet på nytt varenda gång. Så att veta, vara säker på att det här blir en bra kvalitet. Det blir en bra skollokal. Och att vi kan planera på bästa sätt. Tack. Anders? Alltså, nej, det är en viktig fråga. Vem är det som får lov att vara med och tycka om en skola? Alltså, vi har ju under den perioden då vi byggde ganska få skolor i jag tror generellt i Sverige, men jag kan ju tala för Malmö, så hamnade ofta tyckande på en ganska låg nivå i organisationen. Det var kanske en jätteengagerad rektor som var med i projektet. Och när sen nästa rektor kom så undrade man varför ser skolan ut på det här sättet. Va? Så att en så här jätteinvestering som en skola är, vi den senaste, de två senaste skolorna nu vi inviger i Malmö, Hyllivångsskolan och Gottorpsskolan. Det är produktioner som ligger någonstans på 270-280 miljoner styck. Det går inte att det är enskilda personers önskningar som är styrande i projektet. Därav de här viktiga planerna. Därav de här viktiga planerna, och att förvaltningen, nämnden, har en uppfattning om det är så här vi vill att skolor ska se ut i Malmö, Lund och så vidare. Det är ju alldeles för viktiga frågor för att lägga på låg nivå. Alldeles strax ska ni få prata lite med varandra, lite bikupa, men jag tänkte först fallgropar, vad är det viktigaste att undvika? Du identifierade precis en. Att det blir liksom för liten grupp som tycker, och lite för individuellt. Har vi några andra fallgropar? Paul? Det gäller ju att man från början programmerar så att skolan faktiskt är möjlig att möta behoven även om 15, 20, 30, 40 år. Så den är så pass programmerad. Man får inte tänka för kort, helt enkelt. Inte för kort, utan lite långsiktigt, och en långsiktig investering. Att man försöker att skapa liksom, se vad är trenderna i framtiden, hur tänker vi just om i framtidens skolutveckling, hur tänker vi hur det kommer att se ut, så man förbereder det, och de är flexibla naturligtvis, att man kan liksom flytta runt inom i en befintlig, precis som du nämnde, och också att inte undvika att inte hantera, för vi måste ha skolor som öppnar 24/7. Och det är det inte riktigt nu, eller hur, Anders? Av olika anledningar. Utan det måste vara öppet och tillgängligt för att det ska bli en plats mitt i den stadsen eller staden, vad det månde var, helt enkelt. Elin först och sen Anders. Jag frågade dig i och för sig, men Elin lyftade innan. Ja, men jag håller med om den här fallgruppen som Anders lyfte här, att det kan bli för snäv krets, att det blir för mycket den skolans projekt snarare än det här övergripande. Vad har vi för strategi i den här kommunen och staden för att bygga så bra lokaler som möjligt? Samtidigt så är det ju viktigt att vi också faktiskt tänker just på verksamheten och utifrån det arbetsmiljöperspektivet som vi har både från elever och personal. Det vill säga, om vi återgår till det exemplet jag tog tidigare, så kan vi genom att väldigt enkelt tänka, istället för att kanske gå vidare och bygga det snyggaste eller det här ska vi testa vingarna lite extra och sådär, och liksom gå tillbaka och backa, men vad är det vi egentligen behöver bygga? Fråga verksamheten, utgå från verksamhetens behov, så blir det mycket lättare. Och där finns det kanske ibland tendenser att falla i de fallgroparna, att vilja testa vingarna lite för mycket och missa så att säga utanför målet. Och det är ju tråkigt, tänker jag. Det är viktigt att vi träffar bollen rakt in i målet och utgår från verksamhetens behov och kanske inte tänker på de här, att det viktigaste är hur det ska se ut eller design och liknande, utan att det måste såklart vara snyggt och bra också, men framförallt utifrån verksamhetens behov. Så det är en viktig fallgrop. Tack. Anders? Ja, det berör det du säger här som jag också tänkt upp. Det handlar ju om att det är inte alltid bara skolans behov som styr kostnaderna i ett projekt, utan i Malmö har vi identifierat att utbyggnadsprocessen måste utvecklas i alla sina delar, för det finns ett antal olika aktörer som är inblandade när man bygger ut en skola. Det är ju till exempel stadsbyggnadskontor som har ett ansvar för stadens gestaltning. Alltså, hur ska en skola se ut om den ska ligga just på detta stället? Och det kan ju innebära, om vi nu tar ett projekt vi har i Hyllie ytterligare som vi avser att bygga, där vill man att det ska ha en viss gestaltning. Och då är det viktigt att staden har ett system för, ja, hur tar vi höjd för den kostnaden då? Det kanske inte är eleverna som ska betala det, utan det kanske måste bäras av hela staden. Vi har miljökrav idag som vi då måste förhålla oss till, som handlar om luft, ventilation och utemiljö. Och en del av de kraven är av den arten att man kan
tolka det på olika sätt, om jag uttrycker mig försiktigt. Så där uppstår det ibland interna diskussioner i organisationen i kommunen om hur ska vi leva upp till de här miljökraven så att det inte urholkar vår ekonomi för mycket. Så att det finns ett antal fallgropar här, och därför måste hela utbyggnadsprocessen hänga ihop oaktat vilken kommunal förvaltning som är inne i vilket skede. Tack. Jag tänkte att ni skulle få prata med varandra i en liten sån mini-bikupa. Vända till den ni sitter bredvid, höger eller vänster. Och bara försök lyfta fram vad ni tycker är viktigast i den här processen. Prata gärna både fallgrop och liksom fördelar i processen som är viktiga att ta fram. Bara precis någon minut så kommer jag ut och lyssnar lite grann av. Så får de vila här fram en stund. Jobbiga frågor. Vi ber dricka. Tack så mycket. Hur mycket ni inblandar väldigt mycket i era projekt från er sida? Nu är vi sen vi blev för egen förvaltning så har vi satt upp en egen, vi har alltså en egen enhet för lokalplanering. Och där har vi projektledare, vi har alltså kunskap som matchar egentligen de andra förvaltningarna. Och det har vi varit tvungna till för att vi kunna ta kontroll över processen. Ja, vi hade inte som beställare innan kontroll över hela processen. Och det är vi också som driver att vi vill ha in andra, alltså aktörer än stadsfastighet och få en benchmarking. Vad kan marknaden göra som inte vi själva och så vidare. Kanske slippa låna upp alla de här miljarderna och istället låta någon annan låna upp. Ja. Det är ju lite så den. Ni har ju stora verksamheter och mycket skolor, så man ser skillnad också på små kommuner och stora kommuner. Ja. En liten kommun kanske bygger en ny skola var 30:e år. Precis. Och då ta fram ett lokalprogram där, det blir ju lite sådär. Så, nu har ni hunnit prata i någon minut i varje fall. Jag tänker, ni som sitter här, vad har ni pratat om? Var kommer ni ifrån? Oj, tack. Nej, men vi är arkitekter. Som ritar skolor. Ja, du plockade jackpotten. det är jättespännande det du lyfter fram. Flera av de punkterna som du säger är ju sånt som vi arkitekter lyfter upp hela tiden och får kämpa med när vi diskuterar med kommuner. Bland annat när jag skulle rita min första skola så hade jag ju inga förutfattade meningar eller idéer eller tankar om de här ramarna, utan jag kom ju med jättemycket nya tankar kring så här, en skola, då kanske man kan ha hemkunskapssalen i bottenplan så man kan använda den med en egen entré till matlagningskurser på helger. Jag kommer med så helt galna idéer, typ kan vi göra lite bildsalen hade jag med jättestora fönster högst upp, kan vi göra 2-3 ateljéer som också kan funka till konstnärer som också kan vara lärare i salen, och så jag kommer liksom en hel bunt. Allt flisades ner av kommunen. Det var min första erfarenhet som ung arkitekt. Det blev kebab av alltihopa. Och så fick jag gå tillbaka och så fick jag rita om. Och så fick det bli en vanlig skola. Det var lite tråkigt. Så att jag ska läsa den här rapporten och se vad jag kan hitta nya argument och vässa fram och så. Ja. Tack. Lite ledsam men viktig input. Ja. Du får ge inte upp. Kör på. Du är på rätt väg. Jag tror på dig. Jag tycker det vi har pratat om här framme har pratat rätt mycket om multifunktionalitet och vi kommer att jobba lite vidare med det. Ni här framme, vad har ni pratat om? Ja, jag är också arkitekt och så har vi en... Jag kommer från branschorganisationen Svensk Ventilation, men jag har en gång i tiden projekterat skolor och förskolor. Så heja er där borta. Kan bara instämma. Vi anar en fallgrop i hur vi bygger skolor idag för en framtid som kanske ser helt annorlunda ut med helt andra verktyg, digitala verktyg. Vi vet saker om hjärnans utveckling hos både barn och för all del vuxna idag som vi inte visste för bara ett par år sedan. Får vi med de aspekterna idag? Jag kan lägga till, vi hade ett seminarium innan just det gäller digitalisering, internet och things och molntjänster. Då hade vi aktörer som Telenor, Microsoft. Har ni haft med dem? Kanske kommer andra aktörer som inte vi känner till för framtiden. Det här kommer bli jätteviktigt tror vi. Tack, spännande input. Några reflektioner från sen? Ja, det ni säger är ju oerhört viktigt. Jag menar, någon sams att det blockadprogrammet som vi nu startar och kör igång är ju inte gjutet i cement.
utan i betong. Nej, tvärtom. Utan det är helt enkelt, det ska utvärderas och det ska testas och det ska spetsa till. Jag menar, jag kan känna att vi saknar en del intressenter som du nämnde. Vi pratar mycket om innovationer, vi pratar om mycket om digitalisering och det ska vi ta till oss också i det här programmet, så vi ligger i framkant. Helt rätt. Och just med digitala verktyg, som pratar med en rektor i Kävlinge kommun som stöter på det, för vi har ju olika krav då, vi har ju byggregler och BBR och massa saker som vi ska förhålla oss till när vi bygger en skola. Mm. Men sen har vi ju verksamhetens krav så att det ska funka, och det är ju skollagen då som egentligen skriver att det ska vara en god miljö. Det är det enda som står utifrån lokalerna. Och där i hennes perspektiv då, så var det ju att vi byggde ju, eller skolan byggdes utifrån de kraven, vilket var en solavskärmning som skulle ta bort en viss del av solinstrålningen för att ha en bra inomhusklimat. Men det kom ju in för mycket ljus, för när de satte med sina iPads så kunde de ju inte se på skärmen. Det gick inte, det speglade sig. Och då var ju hon, alltså var kommer den kompetensen in? Så en gång just med digitala verktyg som har andra krav än vad vi har i byggbranschen så att säga, som vi förhåller oss till. Så det måste också komma in med verksamhetens krav i sådana frågor. Tack, vi har tid för en reflektion till från publiken här. Marie Vretandet, jag är utbildningschef för rektorsutbildningen vid Göteborgs universitet. En sak som det inte har nämnt som jag tänker, det är ju hur tar ni utgångspunkt i skolforskning eller pedagogisk forskning om lärande och skapa lärandemiljö, för att inte bara ta utgångspunkt i verksamheten utan också kunna driva på en utveckling av verksamheten i skolan. Tack. Det vill jag gärna komma in i där. Ja. Nej, vi har inte hunnit beröra det, men jag tycker det är jätteviktigt det du säger. Och vi i Lund håller vi på att planera för ny gymnasieskola mitt inne i det. Och ett exempel på precis det är ju att vi där har utgått precis från lärmiljöerna. Vilka lärmiljöer behöver vi skapa med fokus på verksamheten och fokus på eleverna utifrån framtiden? Vilka utmaningar ser vi i framtiden? Både utifrån personalens och elevernas perspektiv. Så att där har vi verkligen startat precis i det, för att följa forskningen och den aktuella forskningen som finns och för att kunna ta utgångspunkt i det. Så det vill jag verkligen understryka, att det är otroligt viktigt att vi följer den forskningen och bygger vårt arbete också efter det. Så lärmiljöerna är absolut i fokus. Håller med. Tack, Anders. Ja, alltså forskningen är viktig. Vi kallar det för varje elevs bästa skola i Malmö. Att vi vill ju att eleverna ska utvecklas optimalt. Vi bygger det på aktuell skolforskning. Men tittar man på skolforskningen, Hattie Timperley med flera som har brytt sig om att mäta vad som gör skillnad i en skola, så är det inte skolbyggnaden som gör mest skillnad. Det som absolut är viktigast att investera i, det är lärarnas professionsutveckling. Varje krona investerade i våra lärare är det som vi får tillbaka mest. Tyvärr är det väl så att en skolbyggnad är inte jätteavgörande för resultaten. Det är däremot de som arbetar i skolan. Självklart så är skolans fysiska utformning viktig för arbetsmiljö och annat. Men om jag får välja mellan att lägga en krona på lärarnas professionsutveckling och en krona till i byggnaden, så kommer jag alltid förorda att lägga det på lärarna. Jag tror att vi har lite lärare framme i Nicka. Astmaallergiförbundet, då får vi ta faktiskt ett viktigt inspel här, för att det är en miljö som är viktig både för barnen och eleverna. Barn och lärarna. Det är ju ett allmän intresse att en god luft påverkar skolprestationerna. Det har man ju sett i forskningen, det finns forskning om det här. Och då gäller det ju att inte göra energieffektivisering på bekostnad till exempel av människors hälsa. Och att ha kunskap om detta när man gör olika åtgärder som energieffektivisering eller effektivisera lokaler och så vidare. Så att man inte gör det på bekostnad av hälsan, så att alla kan gå i skolan. Tack, bra input. Vi ska prata lite mer om samutnyttjande innan vår tid rinner ut. Vad finns det för hinder utifrån ett kommunalt perspektiv? Det berördes tidigare eventuellt momsfråga. Vi tänker att vi gärna vill ha in civila aktörer på kvällarna. Vad finns det för hinder? Jag tror ett stort hinder idag, det är egentligen de verksamhetsindelningar man har. Att skolans organisation tycker väl egentligen då många gånger att allting som kommer in efter skoltid i skollokalen på något vis stökar till det för nästa skola. Alltså så här enkelt är det nog. Va? Men vi har ett tydligt uppdrag idag i Malmö från kommunfullmäktige att vi vill utveckla det vi kallar för all aktivitetshustanken. Som vi har på Hermosdalsskolan, vi har det på Lindängenskolan. Som har varit väldigt framgångsrika. Där vi ser att vi involverar egentligen
väldigt många av dem som har barn på skolan och deras anhöriga i skolans verksamhet. Vi skapar, men du knyta föräldrarna närmare? Ja, de knyts väldigt mycket närmare. Och det ger en massa effekter som att skadegörelse som skolan minskar, skolan blir hela områdets skola och så vidare. Så den tanken vill vi gärna sprida och vi arbetar aktivt för det. Och då är det ju bra om skolorna är utformade lite som du var inne på, att man kan sektionera och tillgängliggöra de mest attraktiva delarna av skolan lätt. Och de delar av skolan som man kanske inte vill tillgängliggöra, att de finns fysiskt på ett sätt som man kan ha dem avstängda. Det borde inte vara så svårt. Går det att lösa på med larm och sektionering och liknande? Det är klart, det finns ju tekniska lösningar som kan hantera detta, men jag tror det ligger mångt och mycket rent samverkansmässigt i en kommun i det här sammanhanget, att det faktiskt vilja att integreras, att vilja samverka, och framförallt som du sa, Anders, på klokt, vem ska ta kostnaden av det tufft? Då blir det en diskussion utifrån... Men det måste man kunna reglera. Det är klart man kan, ja. Så det är möjligt. Men jag vill faktiskt, det är något annat spår när det gäller att titta på möjligheter att både förtäta själva staden och inte minst skapa också möjligheter att det är fler som delar en byggnad. Vi har några exempel i Lund nu när vi har gjort 3D-fastighetsbildning tillsammans med framförallt av bostäder. Då har vi studentbostäder ovanpå våra skolor. Och vi har två exempel nu, vi har både Vegaskolan och vi har Sagoeken som kommer byggas här nu inom det närmaste. Och den upplevelsen där har varit väldigt positiv, för att där har vi ett 24-7-tänk utifrån en någon form av positiv upplevelse, att det blir en social kontroll även på kvällar och nätter. För då är ju studenterna på plats och har koll på läget, och på dagtid är det då liksom eleverna som tittar på skolan och kan också nyttja både gården och ute. Så att det här är ett väldigt stort samutnyttjande. Det är ett exempel för att skapa den här samhörigheten i staden. Och sen så ser jag lite nöjd ut där borta, arkitekten. Det verkar vara bra idéer som han kanske har. Och det är ingen kebab detta, utan nej, detta är en falafel. Och Henrik, utifrån Skanskas roll, bygga studentbostäder på där det är skola under. Hur låter det? Möjligt? Roligt? Det är allt är möjligt. Allt är möjligt. Självklart är det så. Jag tycker det är kanonbra. Det är kanonbra tänkt. Jo, det kan ju vara äldreboende också. Eller det kan vara annat. Sen är det klart det är tekniska lösningar som ska funka. Men just utifrån ett helhetsperspektiv så är det fantastiskt för en kommun som har snålt med pengar och ska spara, så måste vi bara dit. Annars kommer ju alla verksamheter få sänka sin standard och kvalitet, och det vill vi ju inte. Nej, och det går, kan man säga. Vi, i Malmö har vi ju redan gjort detta, alltså ute i Västra Hamnen, Varvstadens skola och den sporthallen som är kopplad. Den sporthallen är ju samproducerad med studentboenden. Och det fungerar. De är mindre känsliga för de här basketbollarna, ja, som dunkar i väggarna än andra. Det dunkas liksom andra på olika håll. Ja. För det dunkar ändå i andra anläggningar. Precis, vad härligt. Vad härligt. Jag tänker, vi ska strax avrunda. Elin, om du tittar utifrån din roll, vad är det viktigaste att fokusera på, tycker du, för att få till de här sakerna, för att skruva på samutnyttjande, på att få mesta möjliga smarta skola för skattepengarna? Du är politiker, så det är viktigt för dig. Nej, men jag har återkommit lite till samma sak under det här samtalet. Jag tror att det är väldigt viktigt, just det som jag försökte understryka, nämligen att se på verksamhetens behov. Varför har vi skolorna? Skolorna har genom historien alltid varit och kommer fortsätta vara en väldigt central del av vårt demokratiska samhälle, och har varit en mötesplats. Och där har vi ett ansvar att fortsatt stärka det ännu mer, och där vi måste ta ett större ansvar kring skolan. Det handlar både om lärarprofessionen men också om de fysiska lokalerna, för att skapa så bra förutsättningar som möjligt. Så det handlar just om precis det. Flexibilitet, tänka smart, inte uppfinna hjulet på nytt varenda gång, och våga tänka hur använder vi vår mark på ett effektivt sätt ur ett ekologiskt perspektiv och hållbarhetsmässigt. Hur planerar vi inför framtiden, inte bara rent för att möta digitalisering och annat, utan också faktiskt ta tillvara på den marken vi har på bästa sätt. Hur bygger vi så smart som möjligt? Så det är många aspekter att ta med sig här som är otroligt viktiga. Men att det finns utmaningar ska inte hindra oss från att, så att säga, ta tag i dem, utan de här praktiska fallgroparna vi har varit inne på måste vi såklart lösa. Det ser vi otroligt viktigt som rent politiskt. Tack Henrik. Skanskas perspektiv, hur kommer ni driva frågor med smartare skolor?
Jag hoppas ju att som jag sa tidigare, att frågorna kommer just utifrån de här viktiga parametrarna som vi ska lösa, så att branschen får visa vad de kan. Och som arkitekten här nere sa, att vi får komma in och komma med de här goda idéerna, och att kommunerna är modiga. Och sen som du sa här borta också, med den här forskningen och utvecklingen som är väldigt skral efter det blev en kommunal skola från en statlig, så har det inte hänt så mycket på forskningssidan. Vi vet egentligen ganska lite om vad en bra läromiljö är. Och där blir det på något sätt så att det inte suboptimeras i goda exempel bara lite här och där, utan att man på något sätt kan... Alla har jättegoda exempel, att någon tar tag i den här frågan och ser till så att det här är bra grejer. 20%, som du sa, vissa grejer är bra överallt. Då ska väl alla använda det. Och sen är det speciala grejer. Det kan vara en utformning för stadsarkitekten, eller det kan vara vissa andra pedagogiskt utmaningar. Men att vissa grejer kan alla använda, och sen resten får man ha i en process, i en dialog. Men du får ställa en följdfråga. Hur skulle man kunna fånga upp de här lösningar som faktiskt fungerar och liksom sprida dem på ett bättre sätt? Hur kan vi göra det? Det är egentligen en fråga till er alla. Ja, alltså, så vi jobbar ju ganska på, vi har tillsatt en resurs nu, Erik, som ska jobba. Han står här bak i lokalen, Erik Bragg, som sysslar med just skolutvecklingsfrågor. Det är vårt sätt att på något sätt facilitera det och ha någon samlande kraft, så att vi inte suboptimerar oss på Skanska och också samlar kring forskning och utveckling och sådär. Och sen så vill vi ju sprida det här i nätverk ut, och exakt hur det här ska organiseras så har jag inte svar på, men vi måste på något sätt lyfta upp det här så att vi kan ta, som vi kallar det, still with pride då. Still with pride, ja. Yeah. Paul? Vi är ju inte ensamma om utmaningar att hantera skolor i landet, utan det är ju liksom så för alla våra kommuner. Jag tror att det blir så här att goda exempel kommer att sprida sig, och inte minst att man tar lärdom av varandra och man kan dela på kunskapen också. Jag menar, exempelvis på det här programmet som jag har bakom mig fortfarande, delar vi gärna med oss som ett inspel som kan bli ett sätt att kunna hantera det. Så att gemensamt lärande och utnyttja våra olika nätverk, så tror vi kan sprida det. För det är intressant och viktigt för hela Sverige att vi kan hitta den här formen. Utmärkt. Jag tror det sitter många här i den här lokalen som gärna har med samverkan med varandra kring de här frågorna. Mm. Anders? Alltså, vi kommer ju fortsätta att utveckla oss som en stark och smart beställare av skolor. Det är viktigt för oss. Och att vi ska också säkerställa att så lite som möjligt av våra pengar behöver läggas på att bygga skolor. Det är inte roligt att höra av Skanska, men för vi vill att det mesta av våra medel ska hamna i just verksamheten. Det vi har i skolorna. Därför måste vi ha bra, smarta skolor. Sen kan jag inte låta bli att reflektera över, vi vet ju inte riktigt vad som händer i framtiden. Och redan på slutet av 90-talet fanns det en professor i informatik som heter Bo Dahlbom. Han var väldigt aktiv i millennieskift, pratade om skolor. Hans framtidsvision var att en digital utveckling kommer gå så fort så att om några decennier så behöver vi inte ha några skolor alls. Oj. De har liksom försvunnit som nödvändiga mötesplatser för lärande. Jag är inte säker på att han har rätt, men detta som ett exempel på, vi vet inte riktigt vad framtiden för med sig. När vi bygger skolor så måste vi kanske tänka att skolan kanske inte kommer att vara skola om 30-40 år. Då kan lokalerna användas till någonting annat, säkerligen. Stort tack till alla er i publiken som kom. Det här har spelats in och man kan titta på det på Facebook, och man kommer att kunna titta på det på Öresundshusets YouTube-kanal om ni vill sprida till några andra kollegor. Stort tack till er som har kommit, till Anders, till Paul och Henrik och till Elin. Tusen tack. Tack.